Jag är Hackspräggen och ni har valt att titta på en... Nej, ni har valt att titta på del 2 av min terrorserie. Min nya terrorserie alltså. Och idag så först och främst måste vi gå till mitt hus, för jag har ingen säng. Men jag har lite små överraskningar. Jag har varit ute och äventyrat lite off-cam och hittat den här. Så den ska vi använda. Jag har byggt ut lite på huset och vi har fått en ny kille här. Filosier. Die Trade Room. Snygg, men ja, inte så intressant. Jag ska visa vad jag har gjort här. Jag har placerat ut lite kistor, byggt rum. Det här är mitt crafting-rum. Men idag hade jag tänkt att... Vänta lite, vart satte jag de sakerna nu då? Ja, här. Jag har hittat en aglet och den ska jag ta på. Så har vi 3 defens. Men nog snackat om det, för idag ska jag mina. Se strax. Så, då var vi nere i gruvan. Och... Ja, jag tänker börja med att hugga tungsten. Led kan vara två, för vi behöver ett anvil. Och jag ska försöka att komma upp här. Finns det någon tungsten där? Nix. Då tar vi rep upp hit. Här finns det lite led. Åh, en kugga. Åh, inte intressant. Så... Oops. Här borde inte göra så här. Aj. Då, jag tror jag kommer köra timelapse med det jag minar. Så lutar jag tillbaka. Och se år som flyger.
som 2D. Vi fick 49 LED, 39 tungsten och 12 platinum. Det lämnade över 2 ledor, 2 tungstenor och 2 platinumor. Och jag gjorde lite tungstenverktyg. En tungstens pickaxe och en tungstens broadsword. Borde jag göra en armor också? Vad kan jag göra? Den där i och för sig skulle vara bra. Sådär, då har jag sagt dåligt ens. Så. Men det borde vara allt för idag. Om han inte säljer någonting intressant. Nej. Så. Vi ses nästa gång. Hej då!